Vi fortsätter att sammanfatta kursen matte 3 för nationella provet. Nu har vi kommit fram till egentligen kursens hjärta här. Det här är viktiga saker som vi kommer att prata om. Nu kommer vi prata om derivata, kurvor och integrala här. Och första derivatan om en graf. Ja, vad är det vi kan göra då? Jo, om vi har en extrempunkt, alltså då pratar vi om ett max eller en minimipunkt, alltså ett största eller minsta värde. Och ett extremvärde, det är funktionsvärde i extrempunkterna. Så det är skillnaden här, extrempunkt då är det max eller min, extremvärde då är det funktionsvärde i extrempunkten. Och har vi att derivatan är större än 0, ja då har vi något som är växande, då ökar det liksom så här, då är lutningen positiv. Om vi har en derivata som är negativ, alltså mindre än 0, ja då är den avtagande. Om lutningen är mindre i någon punkt så, då avtar den här grafen som vi ska titta på. För det här med derivata och det är jättebra att ha koll på när vi ska rita kurvor med hjälp av första derivata nu då. Och då är det bra, för det är en hel del saker att ha koll på, men inga svåra saker. Däremot är det bra att ha koll på ordningen så att man vet vad man ska göra. Och då har jag försökt att göra en liten ruta där jag bestämmer ordningen hur man ska göra. Gör en sak i taget, gå stegvis, så kommer det här gå jättebra. Nummer ett, då ska vi bestämma f'x. Alltså vi deriverar först. Sen så sätter vi derivatan lika med 0. Och det är för att hitta extrempunkterna egentligen, vart lutningen är 0. Hitta rätt tecken mellan extrempunkterna när vi gör en teckentabell, teckenstudie. Jag ska visa snart hur vi gör detta. Så kommer det klarna, men då behöver vi hitta rätt tecken, alltså plus eller minus emellan. Och det har med om det är växande eller avtagande. Och sen så ska vi slutligen bestämma extrempunkterna, alltså den där max, min eller en terrasspunkt. Exempelvis, vi ska rita den här. Y är lika med x uppe till 3 minus 3, x uppe till 2 plus 2. Då börjar vi med 1, derivera. Då deriverar vi först den vi har. 3an hoppar fram så vi får 3x uppe till 2, för då tar vi minus 1 där uppe. Minus 2an hoppar fram så det blir 3 gånger 2. Och sen x uppe till 2 minus 1, vi tar alltid minus 1 där. Och då får vi ju minus 6, 3 gånger 2 gånger x blir ju 6x. Konstanten plus 2an försvinner. Nu har vi deriverat den. F'x är lika med 3x upphöjt till 2 minus 6. Nummer 2. Nu sätter vi derivatan lika med 0. Alltså det är för att när derivatan är 0 i någon punkt då går den vågrätt så ett streck. Och då gör vi det för att räkna ut vart det sker någonstans på vår kurva. 3x upphöjt till 2 minus 6x är lika med 0. Här kan man behöva använda PQ-formen eller nollproduktsmetoden. Jag väljer nollproduktsmetoden för jag ser att vi har x där och vi har x där. Så då kan jag bryta ut x till och med 3x. Och då får jag 3x gånger parentes x minus 2 slutparentes. Och vill jag kontrollera så jag har brytit ut rätt så kan jag multiplicera in den här. För då ska jag få det jag hade från början. Och då ser jag att 1x, första x är 0 och det andra x minus 2 är lika med 0. Och då tar jag plus 2 på båda sidor för att bara få x fritt. Och då säger jag att x2 är lika med 2. Alltså det är här någonstans som lutningen är lika med 0. Så här har vi max eller min. Nummer 3, då ska vi hitta rätt tecken mellan extrempunkterna. Men då ritar vi upp ett teckenstudie. Här, teckentabell, här ritade jag den. Och 0 och 2, de är överstrukna med rosa. Det är de här två som jag sett ut. Här skriver jag med derivatan och här är den vanliga funktionen. Derivatan här, då vet jag ju att den är 0 på de här punkterna där. Så där finns ju ingen lutning. Och då ska jag försöka hitta mina tecken här nu. Och hur hittar jag dem där? Jo, då måste jag ju sätta in ett värde innan 0 på tallinjen i mitt deriverade uttryck. Så då gör jag det. Minus 1 ligger ju till vänster om nollan. Så y prim minus 1, då byter jag ut i min derivering. Istället för x sätter jag in en minus 1.
Och då får jag 3 gånger minus 1 upphöjt till 2 minus 6 gånger minus 1. Och detta får jag till 3 plus 6 eftersom minus 6 gånger minus 1 blir ju plus. Och då får jag 9. Det vill säga det är ju positivt. Det är större än 0 så det är ett plus där. Och då sätter jag mitt plus innan eftersom det var minus 1 jag undersökte. Nu ska jag ha något tal emellan 0 och 2 och då är ju ettan jättebra. Så då sätter jag in ettan och räknar ut den och då får jag en minus 3. Det vill säga det är negativt så då får jag ett minus. Det är ju mindre än 0 och då sätter jag mitt minus däremellan. Och sen måste jag ha ett tal till höger om tvåan och då så tar jag till exempel 3. Och sätter in i mitt deriverade uttryck och räknar fram det till en 9. Och det är ju positivt så det blir plus där. Nu kan jag rita mina pilar här. Här plus, då ökar det hela vägen ända hit. Men här blir det ju ingen lutning, så här avtar det. Det är ju minus här emellan, så här avtar den hela tiden. Ända till min nolla och där lutningen är noll. Och där har jag återigen ett plus, det vill säga den ökar. Så om du tänker dig en kurva som ser ut så här, så har vi ett max där. Och här har vi ett min. Det kan man skriva om man vill här. Max och min. Och vad är då extrempunkterna? Vad är det för någonting här? Ja, då kollar vi på vår vanliga funktion. Inte den deriverade funktionen. Vi vet ju att vi har 0 i x-koordinaten på båda de här ställena. Men det här maxet, om vi börjar med att kolla på den, då är x 0. Det vill säga då så byter vi ut i vår från början här vår funktion. Istället för x sätter vi in en nolla. Då gör vi det. Och 0 uppe till 3 minus 3 gånger 0 uppe till 2 plus 2. Det blir ju en 2 kvar bara. Så då har jag min maxpunkt 0, 2. Minimipunkten, hur hittar jag den? Ja, där har jag ju att x är en 2. Sätt in den i din vanliga funktion. Inte deriverade utan vanliga. Och då får jag 2 uppe till 3 minus 3 gånger 2 uppe till 2 plus 2. 2 uppe till 3 är 8. Minus 2 uppe till 2 är 4, minus 12 blir det där alltså, plus 2. Och då får jag minus 2. Det vill säga minimipunkten blir ju då 2 minus 2. Och största och minsta värde då? Ja, då behöver vi kontrollera det här. För då har vi fortfarande en arbetsgång som jag försöker titta på här. Derivera först, sätt lika med 0, det vill säga att lutningen är 0. Sen kanske vi har ändpunkter också. Och då behöver vi undersöka även ändpunkterna. Om det kan vara största eller minsta värdet. Men du gör precis på samma sätt med detta. Men sen måste vi kolla ändpunkterna om det finns några. Om vi till exempel har den här y är lika med x upphöjt till 3 minus 4,5x upphöjt till 2 plus 5. Största minsta värdet har vi det i intervallet här. Minus 2 mindre eller större, mindre eller lika med x som ska vara, x ska vara större eller lika med minus 2. Men det ska vara mindre eller lika med en 5. Så dem ska vi kolla på. Och då börjar vi från början. Derivera först uttrycket. Då får jag 3x upp till 2 minus 9x. För tvåan hoppar ju fram så 4,5 gånger 2 blir 9x. Femman försvinner, det är ju bara en konstant. Sen sätter vi det lika med 0. Jag använder nollproduktmetoden igen och då får jag fram att x är 0 och x2 är en 3. Och då har vi 0 och 3 ligger fortfarande i intervallet så de två gäller ju. Och då ska vi börja undersöka och se om vad vi har största eller minsta värdet. Och då tittar vi på vår vanliga funktion här. Ändpunkterna har vi också, de måste vi kolla. Minus 2 och så har vi en 5. Vi börjar med nollan då. Och då stoppar vi in nollan istället för x i vår vanliga funktion. Den rosa överstruken med här. 0 upp till 3 minus 4,5 gånger 0 upp till 2 plus 5. Då får jag en 5 där. Sen undersöker jag även x är lika med 3. För det fick jag ju också med mig här när jag hade deriverat och satt den lika med 0. Det vill säga där lutningen är 0. Och då får jag att det blir minus 8,5. Sen måste jag undersöka mina ändpunkter också. Så ett ändpunkt var x är lika med minus 2. Då stoppar vi in det i vår vanliga funktion här.
och räkna fram vad det blir, och då blir det minus 21. Och sen den andra ändpunkten, då var ju x lika med 5. Och då stoppar vi in det i vår vanliga funktion och då ser vi att vi får 17,5. Så här ser vi nu, om vi jämför de här, så är ju 17,5 är det största värdet. Och minsta värdet har vi faktiskt på minus 21. Det vill säga, här är det ändpunkterna som är de som ger de största och minsta värdena. Så man behöver undersöka det också om du i uppgiften får ett intervall som du fick i detta fallet. Här finns mycket att jobba med, och ta det stegvis så kommer det gå jättebra.